arbetade på Wall Street. Och en dag så bjöd han med mig på fest. Med champagne och trendiga människor. Och där, på dansgolvet, så kysste han mig. Medan snön föll utanför fönstret. Och han frågade om jag ville följa med hem på en glas vin. Så jag gick iväg och köpte en flaska vin och så gick jag till hans lägenhet. Och där utanför hans lägenhet så öppnade han dörren och så sa han: Det har varit en väldigt lång dag, men ursäkta, men god natt. Och där stod jag med den här förbaskade vinflaskan i handen, frysande arslet på mig.